I den här uppgiften så ska jag lösa uppgiften med hjälp av substitutionsmetoden. Jag har tidigare också löst den med additionsmetoden. Men nu alltså är det lösning med hjälp av substitutionsmetoden. Och jag ska ha en lösning x lika med 7 och y lika med 2. Och det första jag gör är att jag sätter in x lika med 7 här istället för x där. Och 2an istället för y där. Och då får jag 7 stycken minus. Och så sen har jag a multiplicerat med 2. Det är detsamma som 2a lika med b. Sedan så stoppar jag in 7an istället för x där. Så att jag får 7b plus 2 är lika med a plus 6. Sådär. Sedan så tittar jag på b. Jag ser det att b är lika med 7 minus 2a. Så jag stoppar in det där istället för b där. Så att då får jag 7 parentes och istället för b så stoppar jag in det där. Så jag får 7 minus 2a. Slut parentes. Sen är det plus 2 lika med a plus 6. 7 multiplicerat med 7, 49 minus 14a plus 2 lika med a plus 6. Sedan så ser jag där att jag har negativ 14a här och här har ett positivt a. Så det där a är större än det där så jag tar och adderar 14a på båda sidor. Så det försvinner. Så jag får 49 plus 2. Samtidigt som jag subtraherar 6 från den sidan och subtraherar 6 från den sidan. Lika med a plus 14a. 49 adderat med 2, det är 51. Sen ska jag subtrahera med 6, det blir 45. A plus 14a, det är 15a. Så 3 är detsamma som a. Sådär, då har jag bestämt vad a är. Och då tar jag och stoppar in a i det här sambandet. Så då får jag att b är detsamma som 7. Subtraherat med 2 multiplicerat med a som är 3. 7 subtraherat med 2 gånger 3, det är 6. Så 7 subtraherat med 6, det är 1. Så svar a är lika med 3. b är lika med 1. Och där har vi